den ja. Duktig du är. Åh, visa. Jag visar. Bra. Bra, visa. Jag visar den ja. Bra, det var den ja. Åh, vad duktig du är. Bra, gubben. Bra. Så ja. Så duktig du är. Lita. Det var det du visa. Jag visa. Bra, duktig du är. Bra, Ingo. Visa, jag visa. Bra. Ja, det var det du. Det var det, gubben. Åh, så duktig du är. Bra, Ingo. Bra, ja, det var duktig du är. Bra. Ja, slut. Så. Åh, så fint så. Ja.